Vem får jag möta Top Chef? Vadå Oskar, visst ser blad ut som en hippie? Nej, det gör jag verkligen inte. Eller hur? Ja, jag vet. Rutjack, det är snart en rutjack! Taggat också! Åh, oh, vad roligt. Har du börjat streama? Jag måste in och kolla. Skicka länk då! Varför lämnar jag window? Okej, Lee Sin börjar på min plats. För att han hoppar omkring så här. Vad här är jag? Really? Du har flashat! Svein! Lala va. Åh, oh, det där var roligt att jag har sett på länge. Det var riktigt. This is on stream, den flashade direkt. This is on stream, so don't fuck it up. Flasha direkt. Det fungerar ju inte, jävla noob. Nu, jag ser! Fax Jax där då! Nej, det är Jax. Vad var det för sida då? Reklam och grejer. Ja, jag vet! Ofta, man hör ju sig själv nu! Varför hör att... Åh, jävla nu! Jävla idiot! Jävla nu! Vad är det här inne? Va? Jävlar, vilken hög ping jag fick! Move out. Nice. Varför? Ja, det tycker jag inte om. Oj, oj, oj! Men jag har mig själv! Kan jag få stänga av ljudet på det där? Men jag är ändå kung. Det har ju jag det. Ja då, den är bättre än de flesta. Den är bättre än typ den här som frosten. Poker då? Men vad fult jag lät! Har jag verkligen så bögig röst? Fy fan! Nu har du ju ledsen inombords. Tror du inte jobbiga mot dem? Jävlar vilken bög i röst. Ja, du vet, ja. Lale. Jag hör dig. Varför? I streamen. Men det är lite delay, eller?
dealer. Ja. Tyst med den jävla Pelle. Pelle. Nej. Och ljugaren. Då får jag höra mig för alltid. As paint of degrees. The hunt begins. Jag tror jag var död. Kolla ut, nu får han se hur Simon, hur dålig Simon är. Och käften. Nu tappar jag ner och kollar. Nu blir du ägd av sauna! Ja, vad roligt. Roligt. Jävla nunne. Du skulle stå nere. Det tror inte jag på. It's only one destination. Vad gör han? More like. It's only one destination. Varför säger du inte det igen så? Jag tycker det är kul. It's only one destination. Är det känt som är enkel att farma med, eller är det jag som suger? Jo. För att han aggrar sig med mig. Vad vill han mig? Nej.
begin. Oi, äsken se alla. Ero käski hyvä. Sillä on oikein. Ha! Vaja feilata. Mä en pop! Kungjagella! Oj, oj, oj! Pona dikit itch där! Eller... Det där ägde ju, på topp. It's only one destination. Trust your instincts. Är det inte Udo som säger så? Jag minns rätt. Trust your instincts. Så säger han ju. Udo. Trust your instincts, summoner. Tror jag. Ofta, de har ju härmat. Fällan. As fate of degrees. And the thunder cold. Jag kommer inte undan, vet du. Nu köper jag en ward. Wow! Ja, vi var där. Hur går det med Jorik, eller? It's only one destination. Tror du att de står där inne? Vad håller han på med? Vad håller Noben på med? Varför hoppar han in där? Jag ville bara att han skulle wasta flash. Jävlar. Mm.
Varför finns det så många noobs i världen? Vet inte. Är ni en massa? Varför säljer du potten för? Sticker om att tabba och kolla. Trust your instincts. Har du jävla han skadar? Varför skadar inte du så mycket för det här gamet? Alltså. The hunt begins. Ja men nu var beredda svinen värdelös. Useless. Haha, det kommer han vispra till dig. Han är verkligen klappkass. Svein, fy fan. Hej Nymans, hör mig. Blah, dig kung, ja det är han, och nu är jag snart död. Niemans är så nog och han är så nog. Och det är svaret, ja det är det. Blir ni ägda då? Lala, går det bra för dig? Verkligen. Asså, Nymans, köpte jag äter. Kan du inte göra ett skit på? Lala! 03! Har inte fått skonen? Men tjejen, en fridad koma var ju inte så jobbigt. Fy fan vad dålig svinet där. 220. Men Nyman, är det inte så då att Uzi säger trust your instincts, summoner? Det säger han så. Har han träffat ett skillshot än? Blir synd. Ja, den här hjälten säger också så det, men inte... Han har gjort 15 skillshots här, och han missar... Oh. En till missar han, ja. 10 meter bort. Djurgarn! Djurgarn! Är det bio, eller? Surround you, du har allting, eller? Kan han sluta ge bort blå till Kjell? Han hatar mig. Vad? Han har Randuins omen. Nu tog den draken. Hur går det för dig? Jag är ensam här. Nu hörnar vi.
Ja, men hoppa mer då! Låt mig farma nu. I need to farm. Kan Svein göra något bättre? Kan jag säga det? Det sinner väl inget fel på. Okej, han är tyst. Det är fel på honom. Kolla Svein! Nu, nej! De vågar inte gå in i den där. Då får väl jag gå in då. Hona Nikitic och Bladiman. Nej, nu dör jag! För att ni... Oh! Kom igen! Ja! Kung Blad, eller? Jävlar, nu måste jag tappa ner och höra vad jag skriker. Oj, ja, jag hörde mig själv. Fy fan, vad kung. The hunt begins. Du, de är sen. Nej, de kommer inte på. Spurt of the group. Pelle, Pelle, kutsår. Men jag tycker att jag har faktiskt en bögare. Fy fan vad jag Pelle mig. Jag måste fan vara bögare. Nyman, du hörde precis vad jag sa, men det tog en liten stund när du skrev. Det är jävla nog. Wow! Jävlar vad snabb han är! Nej, det där var klappkast! Älskar bra. Kolla Svein! Vad roligt! Svinet får du in! Nå, lale mig! Fragåta jäveln! Ja, Svinets fel! Nu måste jag lyssna exakt vad som hände! Ja, 0-4-0. Det var inte så dåligt. Jävlar vad jag mumlar. Ja, det är ju jätteroligt att se på den största lossen i världshistorien. Kung eller? Sitter du med sån där webcam också då, eller? Ja, jag hörde exakt vad du sa där. Dubbel. Två viewers. Okej.
händer ingenting. Jag ser ju vad som händer. Ja. Varför kan inte jag se? Men fy fan vad jag låter börja. Nu vill jag byta röst. Bra det är. King Nynas. OK där. Invite player. Det är kul att prata så här. Rag. Är det rag? Nej. Han skrev så. Vadå? Nitti. Bra där. Vad ligger bra där? Hej, nu hör jag mig igenom streamen. Hej, jag är Prokop. Hej! Fällar! Det är bara jag som inte får upp streamen. Vänta, så där måste jag också göra. Fy fan vad min röst låter bögig. Jag måste fan vara bög. Ja, men jag lät ju bögig. Rutert. Varför kan inte jag trycka på play? Refresh kanske hjälper. Invita Rutert. Jävlar vad det är i pennar. Bröder, du måste fan vara bög. Ja, det låter ju sån där. Kan du sluta prata om det? Det låter jävligt bögigt. Det tycker du om. Nu kommer du säga det där. Efter så jävla. Ja, nu hör jag inte på själv längre. Yes! Nej. Det är bara jag som inte kan kolla på någon konsert. Den funkar ju nu. Ja, jag ska köra lite musik i bakgrunden, kan jag göra. Ja, det tycker jag. Så, nu har streamen musik och allting. Men använder du Firefox eller Explorer? Google Chrome. Testa med Firefox då, eller har du inte det? Du har failat. Jag har med fortfarande själv. Det är väl klart vi gör det, eller? Om du har igång streamen. Man pellar ju. Tjena, tjena. Jo. Nej, inte Ruthjärt. Starta. Ruthjärtat menar du, va? Du som taggar dig själv i bilden. Ja. Nej, det var inte jag som taggade mig själv. Det var någon annan som taggade mig själv. Jag har ingen aning. Rutjet, jag hör dig genom streamen. Vadå för stream? Ja. NoKDL. Vad kör vi igen? Alltså, det är lite tråkigt, men jag tycker han är jättebra och jätterolig just nu. Do it. Varför pratar inte Oskar med oss? Nej, jag pratar visst med. Det är svårt att jungla och trynda mig. Du pratar ingenting i streamet eller? Nej, men jag har mutat så jag inte jag hör min egna röst. Så ja, men jag hör. Jo, jag hör alla i Skype-konversationer, men jag hör inte min egna röst i streamen. Det är bättre två sekunder. Inte om jag ska spela. Inte jag heller. Kanske Granivia.
Är Frinda svår att jungla? Kan han inte vara? Nej, han är inte svår. Inte nu i alla fall, tror jag. Nej, jag går med Nobel. Nej, men kör AD carry så kör jag support. Nej. Jo. Jag går i support. Men du kan väl spela AD carry, eller? Ja, men jag vill ändå spela support. Är du säkert? Ja. Jag vill spela support. De kan skada lite. Nej. Jo, det vill jag. Nej. Jo. Jävlar, vilket starkt lag vi har. Är det så? Fuck alltså. Men det var länge sedan jag spelade Anivia nu, jag kommer faila säkert. Nope. Både. Nope. Det är jag där. Jag vill köpa Xin Zhao. Jag vill köpa Yori. Xin kostar väl nästan ingenting, eller? 3 och 1. Jävlar, du har fan 4 stycken som kollar på den. Det är nog du. Ja, det tror jag. Ja. Vem är det som streamar? Jag. Det är Trynner med skinnet ute. Åh, oh, herregud. Det är snyggt, Trynner med. Vad heter det? Är det Viking, typ? Ja, fick det på DreamHack. Lolle vill inte ge mig det. Ninas. Nej, han är inte där. Nope. Ja, precis, det vet jag. Vilken jävla fuska. Varför kan inte jag kolla på streamen? Jag ska inte. Vart börjar du, Simon? Ska man köpa kritchans eller? Alltså Vriggens och sen Ever-Ice Blade och shit. Du kan köra fler olika builds. Vad använder du för program för att streama? XSplit. Är det XSplit? Ja. Ja, Sanna Vagan spelas nu. På min stream. Fett. Vad fan jag ser va? Nu är jag tillbaka, grabbar. Hej. Hej. Vad fan är oddsen att jag ska möta Anivia mid när jag själv kör Anivia mid? Hoppas någon får pentakill så kan ni höra alla era glada skrik och allting. Pentakill. Hoppas blad får kvar där kill så snor typ jag dem med ignite eller någonting. Det skulle faktiskt vara. Det hade varit för jävla roligt. Oj, ska jag kanske. Det har hänt en gång förut. Jag vill bara höra bladet. Men bladet är rätt. Kom igen nu. Det roliga är att jag var typ mer arg än vad du var nästan bladet. Jag var typ ledsen. Det var inte mer än att jag skulle snod din fram till. Men jag var glad, jag fick. Men jag var glad. Du började på blå, Lale. Men jag levlade ju 2 direkt. Men jag var glad för jag fick en. Jag fick men en också att du levlade 2 på blå. Bladet, jag var typ glad för jag fick en kill. Ja. Nimas var glad, ja. Miss topp. Vem får möta topp? Jag har inte kollat. Vem är det där? Nazisten? Ja, nazisar. Ja, nazist. Men. Oh. Ni någon vet vem Ocelot är? Ja, en spelare i Spanien. Mm, i alla fall, han spelade Anivia. Jag såg han på streamen, det var därifrån jag fick idén att spela. Och han hade typ 1 HP. Ja. Och så dödade han 2 personer. Lol. Han Noob, menar du? Ja, han är Noob. Kolla jävla på jag. Aj, nu laggar jag. Jag har aldrig sett han streama, så jag vet faktiskt inte bra, men han verkar jävla. Nej, jag ser mig själv i streamen. För jag tror han spelar med oss, det är en som heter Ocelon, tror jag. Det var inte han.
Det är jag då. Själv i streamen. Äger du höra din böga röst? Ja. Fan, det är så kul det där. Det är jävligt kul. Att bladet tycker att han är bög. Har du glömt hur jobbiga ni vi har varit läsigt med? Nej, jag läser inte mig. Jag vill ha mycket gangsta, bara annars kommer NAS bli open med sin Q. Jag kan inte röra. Alltså? Nymans laggar. Nej, jag menar Lala. Jag laggar inte. Jag menar Lala, så här. Vad du är så jävla van vid att säga, Nymans. Varför lyssnar ingen på bladen och vad? Bladen sitter och bögar sig och tycker att Nymans är cool. Jag hatar det, jag ska inte ens ha nämnt det. Nej, jag ska sluta chatta nu, men det var faktiskt väldigt kul. Hallå, hej då, nu dör jag! För natt. Ja, jag ska tabba ner och kolla på streamen när jag dör. First lad. Där dog jag! Klappar det händer? Ja. Som en utvecklingsstörd jävla mongolidbarn. Eller som en dög, helt enkelt. Nu där vi kunde okoda då. Hej då. Det där var bugg. jag blir stund annars. Justin TV eller? Du ska göra det. Nej, owned.tv. Det är godnatt för noobkoder. Jag vill ha gangtopp, ja. Det får jag väl aldrig. Nej. Nynas är mannen som aldrig får ganks. Jag får aldrig ganks. Speciellt mid. Nej, du får aldrig ganks. Nej. Okej. Okay. Det är inte mycket, alltså jag får det ibland, men det är inte ofta, det kan jag. Laggar det när man streamar? Ja, när man kör i window mode så blir det lite laggigt. Men det går att fixa. Jag får gangs ibland, men jag får inte mycket. Alltså, om jag får med motståndaren brukar jag jämt ha typ 2000. Men Pelle! Den var, åh, nu får jag se min egen fail. Vadå, har du någonsin gjort någonting som inte är fail, Blad? Jag hatar lugg. Varför tog du på det igen? Miss Udyr, hon var precis med och försökte ganka mig förresten. Han behöver skills med nu. Hon har ju bara, vet du det. Skillshot. Det är som är så roligt med nu. Jag från Udyr utan att ens ta DMG. Nice. Han kom där va? Ja. Going! Kan jag få gangtop? Ja, jag kommer. Åh, gang. Ude mot Udyr! Vår Udyr ägde, fast han har springat ändå. Fast han var to, ja. Ja, det här äger han. Lägg in en i busken. Jag vill inte slåss, Lale. Ja, men du ska inte ta bort den så fort då. Jag ska kolla min mana. Ja, men det är bara för att kolla min mana. Det är därför jag inte vill slåss. Ja, men då han drog ut. Jag hatar att vara om efter att de gankar mig. Undrar om han är topp fortfarande, den där jävla udyraren. Jag ska ut och lägga en mål. Jag tror inte udyr i topp längre, alltså jag tror tvivlar på att man står kvar i busken i 10 timmar alltså. Och sånt gör jag bara fega jävlar. Feg såhär, busunga som fega. Sån är jag sånt. Nej, jag har fortfarande ganska låg mana. Men ja, om du vill då. Jag vill ha oss på en liten fight. Eller sexa. Va? Nej, jag jävla fitta som hoppar iväg. Jag har en flasha. Ja, ta en flasha. Alla AD carries, det behövs ingen skill. Nej, ingen skill alls. Du bara attacker. Ja. Du prövar en gang till igen, för han är så klar av lane. Har någon slut? Jag kunde hoppa! Vi har ju haft flera hundra kills som man inte hoppar. Jag tror vi kan döda dem när jag får ulten. Ja, tack. Tack Lala, du är jävla pro-ganker du. Men jag får aldrig ganks. Nej precis, det är ju det som är så roligt. Jag tycker faktiskt inte jag brukar få så mycket ganks i det här. Jag vet, du har sagt det. In, så stod jag, så fixade jag två gangs direkt i början. När jag var Twitch så stod jag där så jag blev under. Ja, då, men du gank ju, för du vet ju att om jag får gangs så blir jag ju stark. Jaha, du så där. Men andra, alla andra vet ju inte om det. Så jag får inte mycket gangs tycker jag. Men Nu ska jag ha ulten, pardon! Det är för att Lale är lite provokorvig av sig.
Nice provokader. Ja. Yeah. Nej, det var ju min förkär. Kan du gå upp och defa alla sen? För jag vill jättegärna gå och be och köpa min, mina boots och min rigless. Det är inte alls så att jag kommer vinna topp. Eller så, nej. Nej. Det har aldrig hänt att Nyman vinner toppa. Nej, det är så att vi förlorar bort. Ja, det gör jag. Så, VB. Vänta, 1300 plus 400 plus 400. Det blir ju hästar hemma, vi prövar. Jag kommer alla boy. Stundan. Har du draken? Ja, det var synd. Han förlorar mycket liv dock. Ja, faktiskt. Doktor, så är det doktor. Doktor House. Doktor Daus. Ja, Doktor Baus. Det blir jag försökte pusha. Du, det där är farligt egentligen. Med tanke på att det kommer Yri. Såg du Yri? Yri är det där. Han har just tagit sin blå. En ult, nej, är du sex? Nej, det var inte sex. Du kan ta away när du blir sex, Lux. Är du sexig? Var det så du sa? Mhm. Nej! Fan. Vad gör du, Blader? Ja, men i e-spellen så drog jag bara... Han blöder, Blader. Ja, men i e-spellen drog jag bara för skojs skull, men kul. Ja, jag recallar, jag har 2-1. Ja, är du ute? Jag ska gangs med den. Jag kommer inte dö. Men han kommer ju få fler last hits, vilket inte är så farligt. Va? Det är jävligt farligt. Inte så mycket, alltså han har ju inte jättemånga fler last hits. Jag rensar min djungel, sen kommer jag och... Redan så är det jag så mycket så här kort tid. 14 last hits. Ja. Det kommer ju förändras. Räkna med! Ja. And ward. Ward i den på andra sidan innan så börjar jag stacka min Tear of the Goddess redan. Jag tycker att Nasus slår är rätt uppe. Den är lång är den. Den är väldigt mycket för lång. Jävla, den gänge! Wow. Hur kan man dö när man har den i position? Position. Har du åkerbotten eller då? Vem? Ja. Ja. Då sticker han. Nej, inte jag. Jag har inte det. Men du, jag äger han topp ju. Han kommer ju bli om. Jag kan inte bli om. Jag är ju urdyr, ja. Det är jag det. Ja. Ring, mannen! Flash mig igen. Jag vågade inte ta risken att bli ett ägg. Nej, det är inte lika blek. Är du inte 6 än? Vad i helvete? Kan inte jag få på level 8? Kan inte jag få ta röd? Eller behöver du det? Hur fan kan jag vara så låg? Lade, behöver du det? Nej, jag tror den är bättre på att döja eftersom han har en slå. Ja, det är det också. Jävlar, jag kör ju över den. Kolla, jag håller på att vinna över den ändå, ja. Ja, har han blå? Lux, nej. Ulti! Ulti då! Nej, men vad fan. Fortsätt. Eller? Ja, men jag tror inte att hon skulle bara... Ja. Nu går jag ta röd. Vad gör du? Oh. Vad gör du? Vad är oddsen att Yder är där? Oddkod. Det blev ett ägg. Ja, men kolla HP:t! Nej! 10 HP! Nej, det där hände ju inte, helt ärligt. Det där var så tur. Hon var ju dålig också, hon stod ju typ och tog emot den. Jag kollade draken, den var beredd på draken. Eller mitt. Tja, det där sög ju. Fan att du missade din ulti alltså, det var jävligt synd. Ja, men hon backar ju. Jo, men din ulti är för fan aslong range menar jag. Du hade ju kunnat, hon... Kolla draken då! Men vad ska jag göra? Ska jag springa dit om jag gör det? Ja, men ändå. Hon var beredd på den. Vad där? Har du CV eller? Nej, varför fick inte min R igång? Jag vet inte. Jag satt och spammade. Roll. Du kanske trycker på T istället. Det var inte kul. T, spamma T. Ja, det var ju jättekul. Ja, det var ju. Det var jättekul att din gubbe buggar. Fett nice. Nu bara jag hoppa in och då. Det tyckte jag var roligt. Tyckte jag också. Nej, de kan ju inte så här innan. Nej. Alltså spot. Jag har min ult igång. Jag ska panga något där.
Alltså försök bara, får du in en stund så tar vi dem. Den du en stund är dödar vi direkt. Jag börjar på blå åt dig. Okej. Jag får på blå då. Men varför jag har så låg level? Varför jag har så jävla protop och kan inte förlora? Hej, wow, wow. Det var tack. Nära. Det var riktigt nära. Men va? Det här var ju träff, det såg ju jag. Ska du köpa Mana Manipulator eller? Ja. Miss Mid, Miss Mid. Okej. Okay. CV har min buske, dir. Jag behöver pengar. CV. Blader. Jag har inte CV, men jag har ja, men säg det då så vi vet. Annars tror man ju inte du lyssnar. Ja, Alistar Miss går mitten och wardar. Och så kör de raken. Men! De hoppar på hans vagnen. Sprang precis. Ah, oh, jag hatar det här spelet! Jag älskar Lame, han är en jävla grej. Jag vet. Okej, så du älskar han för att du tycker han är gay? Mm. Nice. Äkta bromance där, ja. Åh, du, de är så skadade. Kolla Wayne soppe. Ja, Lado och jag är bro lovers. Alltså, tog de draken? Vad är du, Lado? Hej! Hon har ju fan lifesteal, hon är fast! Men ner, hej! Vrida! Är det på dig, eller? Ja, nej men. Jag kommer nu. Nej, de backar. De har wardat, vet du. Jag misslyckade, jag misslyckade. Upps, måste gå runt nu. Andra ord, jag fick det in i min Q där som hade varit början till min burst. Så vart det jätteklent och då kommer inte jag kunna göra det mer. Skit i det här, lika när jag gör det. Jag kommer försöka ta vården dina! Nu är Udyr här, Udyrätten. Jag lägger en ward åt dig. Jaha, jag har en ward, ja. Hur fan kan han se mig? Alla, ser du inte warden så ligger en halv millimeter nedanför dig. Nej, jag såg den inte. Ja, just det, hon har ägget också, fan! Slampa. Now you are poning! Åh, jävlar, där dog du. Hejdå. Ser du deras... Alltså kolla deras... Vad fan gör de eller? Vad gör de eller? Åh, oh, de är ju så dumma i huvudet. När fan fick jag en kill eller? Oh, just det. Jävla Udyr. Ta deras Udyr. Där är deras Udyrare. Man ska skynda man fan ut dig. Skynda mig. Skynda mig. Vad säger jag? Det är han eller? Han är ond. Ja, han kommer inte kunna göra sin skit. Nej, nu dog den och... Han, jag hatar dodge med den här gubben. Den här gubben är OP. Vem fan spelar den här Nobjörn? Ja, jag tror att det är ny manka. Några Nivea... Vad heter den? God of Ages. Lalle, du ser bara köttar... Köttet, tror jag. Och vi blir ägd bort och vi har inte fått den en enda grej. Nej, men det är lite svårt när ni håller på att dö hela tiden. Jag går hjälpa dem bort. Ja, jag har försökt ganka hela tiden. Noobsen, det är vi som har blivit gankade. För fan. Och Wayne har kommit undan med 10 HP. Nej, nu vill jag vara här. LOL springer från henne, hon är OP hon. Jag tar den av där om du går i bot. Eller ska du gå in till bot? Jag ska slå upp min tid först. Ja, men får jag ta dem där? Ja. Det är bara det jag kommer fram till. Vart är du? Är du mitt någonstans? Ofta. Ja, mid. Ja. Miss, det vet jag. Topp är inte. Jag älskar att köra Udyr topp, jag kan inte förlora man typ. Efter att få min Riggle så är det liksom good game. Det är good game då. Jaha, ja. Nu har Mercury Truths och Wits End. Men de har Ward va? Vart då? De har bort. Nej, det behöver inte gå topp eller? Det behöver inte gå topp om du tror det. Nej, jag tänkte... Jaha, det var våran CV. Jag tänkte döda honom. Han står ju på den busken då. Åh, oh, han är om. Jag kan ju gå upp och köra över hans fort. Det går att ta röd. Ska jag köra in, eller? Vad gör du? Visst, då får vi försöka då. Miss Mid, han kommer ner och tror jag. Åh, oh, vilken jävla röta. Backa, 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 om vi kan. Spring! Anivia kommer bort. Men vad vill de oss bort? Ja, de är hotade. De hatar oss bort. Det hade jag också gjort med dem. Nej men, missklick. Tråkig är jag. Det är tråkig som missklickar. Kommer ju ta en evighet för min Infinity Edge att bli till alla. Så har du en evighet. Det är för att vi inte har en support med oss. Lux kan bara kasta sköld. Som suger. Hon kan även göra kills
väldigt. Det lät lite som Jens det där. Hon kan skapa lägen, Lux. Ja. Hon finns det alla. Ja, nästan. Det är det bästa med att hon skapar lägen. Men den här Lux gör ju inte det. Nej. Han missar alla skillshots. Nej, jag skojar bara. Nej, seriöst. Nej. Hur fan kan Wayne vara en level före mig nu då? Ja, för att den hoppar och härjar. Kan du inte köpa wards någon gång, Lux? Kör, lägg en ward här. Jag har två wards. Lägg en där då. Jag kommer lalla. Drar man nu, vi har ägget. Ja, det är lugnt, jag kan inte röra mig. Ni dör. Hej då. Att stanna vid det här tornet, jag kan. Ja, det är chill. Diva, det är bara fyra bort, lugnt. Yeah, jag divar honom. Ja, det är fetting chill ju. Ha. Hjälp bort skulle ju behövas. Jag äger min lane och ni får stryk, yeah. Ja, vi får stryk. Vi fyra, det är fyra pers på bot. Är inte klar som ja, fan. Ja, jag tower divar han. Skada mig. Han. För lite hjälp bort, killar. Jag tar tornet upp då, jag blir ni nöjda då? Förmodligen inte. Ja, Wayne har mer CS än mig nu på grund av det. För att jag tar tornet upp? Nej, för att de har divar oss och grejer så vi får backa hela tiden. Är det tråkigt? Ja, det är jävligt. Ja, där. Låt oss spana igen förresten. Jag ska fixa den, jag ville bara ha lite living. Jag går och snor deras blåja, det är vad jag gör, det är jag. Deras Alistar som lyfter bort. Så nu har jag tagit deras blåja, jag är pro, ja. Pro är han, ja. Oh, där är Vayne, för nu får jag ta det där vännen faktiskt. Nej, det var tråkigt att köra här. Åh fan. Om ni bara håller det jämnt så vinner vi det här. Vi har Udy fiedad med 3-0. Alltså, grabbar. Ja, Wayne har 5-1. Men ni vet ju vad jag säger, så länge ni inte fiedar vinner vi. Jämnt. Wayne har inte dött med en enda gång, eller? Där har du 3 stycken. En streak. Nu ska jag gå upp och döda en. Nej, där kommer Udy. Ha, din blå är borta. Nog. Den har jag snott. Jag är elak, ja. Ja, Nivea. Nej, Udy. Ja, nu är Nasus på bort. Vad fan ger Nasus här nere, eller? Han bara, ah, det är bra, för vi är gankar på. Fort, trinna. Jag kommer bakom den här vägen, jättekonstig väg. Och det fattar jag inte hon. Och det är en pro-gank. Så, men skulle någon inte fortsätta sprunga då? Tack för den. Ja, jag fixar Infinity Edge. Snälla, hur vad fan jobbar du så? Vadå? Min katt kommer och håller på att åma sig i mitt ansikte. Min katt! Det är sen jävlar vad hon skadade, Lale. Shit alltså. Hon är inte firar hon. Vi har tagit draken, va? Nej, jag tror inte vi har tagit den. Obviously. Men jag har 4-0, ja, det är lugnt. Jag tar det här. Inga problem, grabbar. Jag köper en Thornmail. Ska köpa en Thornmail? Eller han så pass firar så behövs en Thornmail. Hallå? Ja! Hon är det alltså. Det är det då. Oj, wow! Jag märkte det inte ens. Nu dör jag. OMV mid. Äntligen måste ni få. Jag tar Nivea. Där kommer jag. Jag kommer bakom. Nu kommer deras Nivea och Guder också. Jag kommer bakom. Nej då! Lager där. Men för fan! Ja, det är du och Lale. Varför sprang du inte åt sidan? Jag fick bara panik. Så när den där ägget, Ninas. Nej. Var tog Anivia vägen, eller? Där är hon. Hon sprang vidare. Yay, Ninas. Inte alls fidad. Där kommer hon då. Ja. Kör på, ni. Kör på. Med DMG. Åh, vad mycket DMG du gör. Nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Du kommer hit. Nej! Det hade varit en kill om du hade träffat den. Bra, tornet slått och slagit. Det nådde ingen längre. Nasus på kärlek. Det var så nära att den där nådde. Hopp, då skulle jag tydligen tankat där. Inte nog på det. Jag skulle tanka med mina 100 HP. Hoppa över väggen eller så dör du. Det där är hore. Ja, står med tycker ni. För Vayne. Ja. Jag ska fan köpa det. Så det blir en Worm och Atma till den nästan. Så jag blir helt jävla ordet. Nej, det är säkert Lalle. Du kan gå in. Det är miss jättemånga nu. Jag tror de är på draken igen. Jag måste nästan ha en sunfire cable något där. Alltså, jag har inte pengar. Banshee sunfire cable funderade jag på. Det är en jättekonstig bild, men jag vet inte. Jag behöver Thornmail i den där game, tror jag. Den brukar jag aldrig bygga. Ja, alla. Jo.
Jag lägger 16, yeah, yeah. 04 040, ja. 404 Anivia. Du går till draken eller? Våran Anivia är Nobian, men deras Anivia, fuck off. Japp, draken är redan borta. Våra nörse kass. Assa, kassas. Epic Ward som inte ens visar om draken. Det är inte jag, jag såg ju, man ser ju det med den warden. Gör man det? Vad fan, han är kanske med. Jag tyckte jag såg Alistar. Jag tycker jag ser mig själv som deras djungel och de verkar inte bry sig direkt. Där är allihopa. Typ. Aha, här kommer en Alibaba jaga mig. Wow. Vem wardar vårt lag? Jag ibland. Jag också. Aha. Jag tror de går bort, ja. Kom, nu går jag och trappar dem här. Hoppas han har Oracle. Bra. Är de borta eller? Jag är lite snära henne. Då blir det fisting. Kom och tänka på den här Eat the Poopoo. Nej. Nej. Ni måste döda Vayne först. Jag vet. Skjut på mig Vayne, du dödar dig själv. Jag vill gå topp. Jag behöver XP. Är han på väg? Nej. Men du kan ta den. Ja, ta den du då, ta den du. Jag vill ha XP. Kolla på den här jäveln. Har de den här jäveln uppe? Nej, då ska du. Då får du ta XP. Ligger du support? Nej, jag har inte fått några items. Nej, jag har inte fått några. Vill ha creepsen? Nej. Bygg Lucky Pick med Lux. Det var inte mycket XP jag fick där. Ny man får grejer han. Blå uppe, vi måste ta våran blå fort. Okej, tack. Ja, visst det. Hoppa. Ja, då hoppar du. Nu finns det allt hopp, grabbar. Det var roligt, eller? Nu finns det allt hopp. Ska jag komma ner och kötta dem? Ja, vad fan tror du? Det är klart du ska göra det. Nej, jag tar våran blå. Den är bort. Jag måste nog bygga en warmog. Jag gillar inte det själv, men jag tror jag måste bygga en warmog. Är det en Sunfire Cape? Ja, jag är på level 10. Brukar du bygga puder? Typ Spirit Visage och lite annan skit? Nej, aldrig Spirit Visage. Jävla skit, item. Riktigt dåligt. En röd drar B. Nu drar jag B. Allå, mid eller? Okej då, jag det är de jag stannar. Ja, vi har jävligt bra defman i alla fall, det är bra. Då kan jag dra B faktiskt. Hon rensar så sjukt fort. Var beredd bakom mig och så måste någon ta bort. Jag kan ta bort, jag behöver farm. Det måste nästan bli en Banshee-vill där, Jimmy. Då får jag ju HP också. Ja, det fan blir det. Sådär, det här är bra bild. Det här blir bra det. Jag har 236 armor i alla fall och en Thornmail så... Mid. Hon borde inte göra så, men du vissar helt himla det. Ja du, det där är ju bara... Jag går upp och dödar Anivia. Om jag lägger min ulti och blad och lägger ut E. Undrar hur långsamma de blir då? Tack, jag vill ha XP. Jag fick ingen XP, lol. Missa Anivia. Och jag kan ju inte fortsätta längre på botlanen. Nej för fan. Care mid. Håll mid så kommer jag så fort jag kan. Jag ska bara ta de här för full mana igen. Är någon som köper Aegis of Legion? Slipper jag det här gamet. Jag vill inte köpa den där gamet. Jag kan köpa det. Nice. Jag känner att jag inte gör någon nytt ändå. OMV mid. Ska vi bajsa på dem? Eller är vi svagare än dem? Det är bara jag som är fidare i vårt lag. Men... Jävlar vad snabb hon är! Vad seg du är på den där, du borde ju lägga den snabbare. Direkt, någon börjar vara bög. Ja men då hoppar hon ju bara iväg från mig. Skjut ihjäl dig själv, skjut ihjäl dig själv. Det där gjorde mer DMG för dig vet du, för mig. Jag har fullt HP, observera. Kolla, och... hon hoppar bara. Ingen provkorv. Alltså, har inte vi massa stuns? Kan jag få flasha in och stunnarna så tar vi henne? Ja, vänta. Okej då. Ja, det gick inte så. Kolla, du såg ju reflexerna. Nu har inte Anivia sin kuk kvar förresten. Jävlar. Nej, fokusera honom mer va? Ta henne, Vayne! Jag stunnade henne. Nej,
Hon kommer undan med ett jävla HP. Igen. Hennes jävla ulti alltså, och Q. Det är helt otroligt är det. Man är lika redan med ett annat. Jag fattade inte hur, alltså det är tredje gången hon kommer undan med så lite HP. Ja, den var uppe, ja. Nej, så tar det djungel hela tiden. Det är det som gör bra i det här jämnet. Eller det är jämnt för de här gubben. Jag snor jämnt i det här djungel typ. De får ingenting av sin egen djungel. Det är det som är roligare när jag spelar mot dem. Mycket hopp i deras torn då. Fullt. Fan. Draken är uppe. Jag fejlade lite där. Jag slutade fokusera vägen. Men då får hon varit in viss. Ja. Typ, var det 12? Då kan inte jag kritta på Anivia eller vad är det för bullshit? 62%. Hon kan väl inte ha ult igen? Se mig, se mig, fort! Se mig, se mig! Jag behövs inte. Nej, jag tänkte väl. Men jag har ju varit ändå. Wow! Nu har vi en free dragon. Nu måste vi väl ha en free dragon där det är deras carry. Eller? Ja, jag går på den. Kör! Då plockar jag bort tornet då. Nej, jag skulle gärna vilja ha en ward innan. Jag som tänkte dra en ward. Jag ska bara ta det här tornet sen kommer jag. Det är bra att jag pushar tornet antar jag, eller? Ja, det mår ju bra. Okej, har du tagit den? Ja. Nice. Torn plus skake. Yeah, jag är fucking jävla OP som döda jävla vin jävla. Men kan ni sluta ta den så fort? One star! Ah! Brottning på stång! Brottning på stången! Brottning på stången! Brottning på stången! Brottning på ståndet! Bra. Baron eller? Skojar jag bara. Ska jag skriva i chatten? I'm trying to carry. Kan vi kolla deras blå och se om den finns där med? Du kan kolla våran blå och se om den finns där, så det gör den. Med någon. Jag drar över. Men alltså jag orkar inte stanna och få stryk. Nu går jag och köper en Banshee Veil så kommer jag vara riktigt stark. Riktigt svår att döda. Stand vad still. Vad ska jag köpa sista item då? Lux, du är död. Jo. Men vad fan? Ja. Kan inte dö mot mig. Ja, jag vet. Mm, visst. Fan håller deras nob på mig. Ska jag köra eller? Jag kommer nu ja, grabbar. Carry noben här. Det är Novas. Det är där honom ligger. Han är free here. Åh, oh, där är fritt jäveln. Nu kommer de gå in vid snart och skrika highlifter. Snart kommer de skriva, eller skrika the die is cast. Ja! Kom igen. Nej fan, eller ska vi gå och ta Baron nu då? Ja. Kom Baron. Där ligger en ward, jag wardar där uppe. Gå och börja Baron. Vad är det för musik? Eller något där? Jag snodde blått med henne. Kom här nu. Du Ruter, kan du sluta ta så mycket aggro? Vi behöver ha det med. Fortsätt med det här så går jag och täcker undan. Lux, jag täcker. Lux, jag täcker varsin sida. Ja, Lux ska hjälpa DM igen. Nej, jag kommer DM igen. Det är lugnt. Så, ja. Ska vi fly eller? Jag fick göra ulti. Jag måste fly, annars kommer jag bli one-shotad. Träffar du den Sander? Nej, det är nog. Jag har backat killar, bara så ni vet. Ja. Det är lugnt. Ny man carryar den här gruppen ändå, så det är inga problem. Din jävla hora. Åh, oh, jag blir svart. Åh, oh, jag blir svart. Vilken jävla... Får jag ta bort? Tack. Snodde du den? Lol. Oh. Ah, jag såg inte den. Jävlar! Fly bara! Fly! Jävlar vad jag försöker... Tack. Jävlar, jag var inte beredd på att hon var där. Wow. Oh, det är shit. Kommer du över? Har du hey. Man att droppa. Vad hade du? Jävlar. Vad rädd jag blev. Jag trodde du var ofroppa. Jävlar, rädd. Nu måste vi gå som ett lag, fightas. Och måste fokusera den där jävla Anivia plus Vayne. Alltså Vayne, jävlar. Jag går och B och köper Infinite Edge. Jag vet inte vad jag ska ha som sista item. Fy fan vad jag inte jävlar. Ja, jag äger sig efter legenderna.
Jag har resist. Jag med Aden uppe. Och Lara är resist istället. Alltså jag har hur mycket resist redan som helst. Jag fyller på en Triforce, men jag vet inte. Ja, det ger ju fri HP och allting. Jag har ingen Warmog. Jag bygger inte Warmog på denna. Tycker inte det är bra. För att det finns items som är viktiga. Ska du bygga Warmog, då behöver du ha nattmassa. Nej, jag tar dem alldeles så jag kan få lite farm. Tack. Men nattmassa är inte bra för om du är i Turtlesden så kan du inte krytta. Exakt. Den är inte bra att bygga eller liksom. Den är inte bra på den här gubben. Warmog är inte bra. Ja. Men jag ska bara påbörja min... Jag ska bara köpa en Phage. Sen kör vi. Så kanske... Då har vi större chans att döda... Är någon annan som köper Oracle eller ska jag köpa den? För jag har inte helt... Phage. Jag behöver Phage egentligen, men jag vet inte. Jag har kollat rätt mycket på Shoeshays stream på sistone. Sug. Och han gör jättemånga noob-misstag hela tiden, typ. Ja, han är jätte... Jag tycker inte han är bra. Nej, för sig. Ja, jag tycker inte han är så bra. Jag tycker inte han är så bra eller egentligen, men han... Fan bra. Det är ju för att de spelar som lag. Säkert. Jag är inte där, vet ni. Jag ska ta toppfarmen. Bara för... Ja. Ja, jag vet. Vayne och Nivea. Fokusera inte alls då. Alltså, ändå... Går du in en stund på Vayne? Ja, nu kör vi. Ofta att de backar. Oh, fan, men det är bra ni gör det där, grabbar. Jag är på väg också, så snart har vi med där också. Då kan vi ta över. Bita sönder. Jag såg att de ville vara aggressiv, så jag lät henne vara det. Sorry att jag inte var där, men ni gjorde det jävligt bra där, grabbar. Ja, tack för att du knuffade mig, den jävla bully. Pusha skiten bara. Vi tar en Nivea om jag når fram till den någon gång. Wow. Oh. Ta honom så håller jag bort dem här. Ah, så. Såg du väggen? Han kunde inte gå igenom där på sidan. Wow, minas. Minas. Fly. Jag räddar ni. Du skattar lite, inte kan du tåla. Ni dödade Nasus, va? Ja. Det är som tanke med det hela. Jag skulle hålla bort dem så fick ni en freakle på honom. Nej, ni är egentligen tillbaka. Vänner, jävlar, vänner, LOL, varför fick jag ingen sköld på mig? Jag vet inte. Varför fick jag inte sköld på mig, vad fan? Det kom... Riket tog, fick det men inte det. Gick över mig innan skottet kom, alltså shit då. Ja, hon skadade ingenting ändå, det var bara att hon... Nu köper jag Oracle också, det var lite fel av mig också. Men jag ville att vi skulle få så mycket som möjligt. Åh, laddet till draken, nice, han är pro. Trinity Force och Black Cleaver. Och Vayne. Jag är faktiskt... Gör det där igen med så gör jag E också. Do it again and I put my E on you, fucker. Put my E-miss on you. alls cool, verkligen kul det där. Ja, Nivea, du, CV. In bara. CV. Jag kommer så fort jag kan. Det är det alldeles tar också. Låt mig inte ta den. Spara den till mig, KOI, det är asbra. Du tog röd va, Tristana? Bra. Jag satte en warp. Nu köper jag börjar på. Eller vart är... Drog in han i busken. Nu köpte jag Oracle, grabbar. Nu har jag Oracle. Passar nu, de vill snurra den väggen. Ja, men de kan inte se in i busken. Kan ändå randoma. Nej. Jaha, vem fick den? Den de snurrar den. Med vilken vision då? Ja, men de kan ju ändå skicka random grejer. Hallå, kan du gå tillbaka? Ingen random grejer, de bara dog. Jag tog ingen skada direkt. Den stod ju så på mig. Men varför har hon en blå på sig då för Anivia? Så ni tvivlar på att hon fick den då sen? Lol. Jag går så upp på deffa. Ja, det är jävligt. Men jag fick den, men... Du tappar inte så hoppar du. Bort. Nej, jag menar ju det. Jag tappade inget hoppar. Jag vet inte hur jag fick den. Men... Ah, det var typ Udyr eller något som fick den. Smitade, ja. Deras blå är uppe, kom in så kan vi slåss om den. Men de måste komma nu. För de är här och de vet om att jag är här. Nej just det var ju vi det. Skynda dit. Jag håller den så länge jag kan. Jag går där. Men jag vill ha laget där. Nej, gå inte på den, de står i busken, de vet ju om det här. De är i den busken, ser vi.
Men ska jag smita den så den kommer närmare? Så den går mot oss. Jag kommer, alltså. Där, vänta där. Fan, jag var inte med i fighten. Men visst. Det var jättesvårt. Det står mig så jävla mycket. Jag var inte med i fighten, nej. Säger vi 40 gånger, kom hit, hopp, vi ska slåss. Så jag säger 250 gånger. Wow. Han är inte ens inte väggen. Innan jag dog. Men hela laget skulle bara varit där så hade vi vunnit. Men då skulle vi väl bara ta hela tänder första. Eller? Eller? Nej. Försiktig. Nej, stå, dra den sig runt i. Ja, snitt. Topp. Det är faktiskt bra, nu har vi en chans. Jag naktar vägen där. Oj, dude. White Eye. Ja, vad gjorde du? Nice. Jag har inget att orka längre. Asus L-push. Ja, köper du orka, bra, det behöver inte jag. Tack. Eller vad han heter. Ja det. Jag tror nästan våran Tristan är farligare än att Vayne är nästan. Jag tror nästan att våran Lux är bättre än deras Alistar. Men det tror jag ändå, men ja. Tech. Jag tror att deras lag har damp. Så kan jag slå som ett lag, ni kommer ja, vinna. För våran han... Tristan är till och med starkare än deras Vayne. Ja, kan jag gå och be och köpa Last Whisper bara? Nej, det får... Varför ska du ha den? Ska jag? Nej, det var ingen, de hade armor. Ska jag? Inte fokuserad. Och så håller bakom... Vem täcker honom? Ska alla täcka honom utom mig så går jag på dem. Eller hur vill ni spela? Du ska plocka den du når, du kan inte bara välja, du ska plocka. Försök plocka vägen. Jag vill ju ett antal. Bara med grabbar. Nej, alla här nu då. Ja. Ska jag gå in? Jo, de är här i busken. Nej, oh! Där är vägen! Nej! Här var det folk. Ja, här var man något ensam i fighten kan jag plocka. Fokusera ner någon som faktiskt gör DMG i deras lag. Och inte honom. Han och han tar dem samtidigt bara, för de är ju free kills. Så, nu fick vi... Hur många fick vi? Tre. Jag går och slår upp liv. Ja. Jävlar fort jag dör av physical damage fast jag har hur mycket resist som helst. Jag förstår verkligen inte det. Anivia! Döda henne! Och sen tar ni Baron. Ja. Baron, den skulle ni gå taget egentligen. Jag förstår inte varför ni går och jagar folk när ni... Nej, kom hit då. Kom hit fort. Skit igen Anivia. Ta Baron istället, det är free. Kom till. Och så någon defendare. Ta farm. Trynda mig kan ju defas gå ner på Baron. Hur fan kunde jag få den där? Vi hinner fortfarande. Ja. Alltså det är bara Nasus som lever. Vi bör kunna göra det bra. Sen får Trynda mig skynda sig dit. Du kan gå dit redan nu Trynda mig. Du har defat tillräckligt ännu tror jag. Tankar när ni vänner. Du har lagt dig. Skjut. Ska du få upp till 2 HP. Gå in närmare ni med, för tanken. Han behöver sköld, han. Nu dör du. Nej, det gör fan inte. Eller döda honom. Wow. Ni bör ta han utan att dö när ni är sådär många ut. Nej, hur det är. Och baronen är arg på oss. Nej, är på oss. Jag tänker. Nej, men det är ja, där från båda. Den DMG Baron. Wow. Snyggt där KE. Jag tror det var deras ni var först alltså. Du den väggen var inte lika. Nej, jag fick den nästa. Den var hyfsad. Så nu är det Baron. Men den fick nu är det Baron för andra gången. Ja. Jag känner mig pro. Alltså den väggen var fan inte att leka med alltså. Ero känner jag mig. Men ja. Jag står med på att Anivias E inte funkar på typ Baron och draken. Det är bra, nu jävlar ska hon dö. Sevia, om du är uppe. I'm dead. Jag har Rabadons nu.
och gett mig Lale, AP. Du har inte mycket barrelskada på mig eller? Ja. Jag har nästan lika mycket AP som deras... Nu är jag starkare än deras Anivia igen. Gå i snö, jag ska dra emot. Men du kör. Nu ska jag tappa ner och kolla på replay. Jag kollar på replayen nu, ja. Oj, vilken replay! Oh, vilken KS. Jag går och tar draken då. Var det en KS? Man ser... Han hoppar in och sköt ett spår. Backa. Nu har jag mer AP än deras Anivia. Jag går bort och pushar. Jag glider till raken, ja. Jag glider till raken, ja. Coming. En jävla lirare du är, Lalle. Ja, jag har Triforce nu, ja. Och vilken support jag är! Så kommer de att engagea mig bort. Det gör de fan med. Jävlar vad jag får springa nu. Nu är det spring här. Springing. Löpning. Oj. BRB Triforce. Eller ska vi slåss? Nu kan vi springa tillsammans. Eller slåss. Ja, spring! Du kan bli jättesnabb! Jävla snabbare du. Ja. Ta med dig då, din jävel! Anivia kommer också. Hon kommer den vägen. Ofta får han med ett högt. Det är fan lite löjligt ändå. Jag försökte KS med E. Anivia är där någonstans förresten, som ni vet. Alla var fan med här. Så där ska de fan inte bete sig mot Kung Nyman, eller? Döda väg! Nej, jag fick inte det. Bro Masia! Wow! Den väggen. Också, så jävla bra väggar du får till här. Akta dig nu, Lalle. Försöker. Det går inte så bra dock. Jag tar tornet. Ni får göra det där själva. Nej, skit. Ni måste backa nu. Backa nu. Ska vi ta deras djungel? Horan. Oh, nej, nice. Så här, bro. Turten och inhibitorn. Nej, vi kan springa. Så jag får det till BF-svärd, tack. Nice, snygg kill. Naja. Oh, du fick den faktiskt, bra. Alltså, Tristana late game, jag förstår inte varför de buffar henne. Hon är redan så ofin sen. Va? När buffar de henne? Jag buffar henne framförallt. Ja. Va, hennes range av allting? Ja. Ja. Ja, jag älskar. Ja, ni tar ju det där. Jag har behövt det här tomt, ja. Fan! Jag vet inte om jag klarar det här. Ora, det är lugnt. Men, nej, jag kunde inte komma in. Det där är min kors, det där är min kors. Skada ner andra så jag kan KS'a. Kan inte förstöra ett torn till? Det finns inga mer. Fan. Nej, men kan du sluta one-hitta då? Jo, ge mig bara! Jag har 50 guld. Kigge. Ja, UD-topp funkar ju. Nej, det fungerar aldrig. Det är nog det sämsta som finns i LoL. Ja. UD-topp alltså. Myrre. Så jag bara myrre. Supporten fick mig. Vilken late game build jag byggde. Supporten fick mig en grej som mig. LOL. Ja, 2-4-12, kul. Påpekar det bara i vissa games nogkår så är det bättre att bara bygga aggressivt. Fast i det här games skulle du ha haft quicksilver här som du sa. Men i vissa games skulle du bara bygga DMG. Men det här gamet hade du ägt med quicksilversagen. Jag måste försöka ta mig ut och ta in en låda ved fast jag är sjuk. Nej. Jag har 3 lektioner till imorgon nu. Att jag gjort den enda. Hör du, Lala? Var vi 4 stycken nu? Nej. Tror jag. Ja, det är vi. Lala, ska du vara med igen? Ja. Kan få gå och uthämta en ved bara. Ta vi 10 minuter. Eller en ved. Jag har 3 lektioner, jag har inte gjort den enda. Ska du skita i dem, Lala? Vad tror du? Ja. Det blir. Vad fan?
Kolla, Lux är näst längst upp. Hon vart level 17. Kung eller? CP-kung. CP-kung. Jag vill inte se den. En enda behandling med Lamisil singeldos räcker. Alltså den sämsta gamet är ju Dahl, ni går in och försöker för fan, det var ju surrender då. Behandla din fotsvamp och befria dina fötter. Lamisil singeldos. Nu har de ju sagt eller de har till och med släppt en preview nu på Ninetales Fox. Eller Ari, the Ninetailed Fox. Du har flashat. Jag kan se det här ju. Nu måste jag lyssna. Varför skrattar vi åt? Vad fan skrattar vi åt? Lade. Säkert. Jag är med på internet. Ja, det var ju det. Varför skrattar jag? Jag vet inte. Welcome to Summoner History. Jävlar vad jag skrattar. Vad ful jag låter. Du, det är kolsvart ju. Där. Så det är jättejobbigt för man vet inte ifall det är liksom Blader som pratar nu eller då. Man hör ju sig själv. Man hör ju sig själv. Det är jag också. Jävla idiot. Killstilare, jag fick extra. Kan få dig att känna dig obekväm. Lale, nu ska jag se när Lale går där. Roten till svampen där den verkar i flera dagar till svampen eliminerats. Varför? Ja, det är din fotsvamp och befria dina fötter. Lamisil singeldos. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag gör inte mig. Stäng av ljudet på det där. Vad då nå läsigt där då? Ja. Den är bättre än du här som trotsen. Vilken är bättre vad då? Vad snackar jag om? Lade vi ju ägd. Men vad ful jag lär. Har jag verkligen upp Gigerö? Fy fan. Vad du inte ägt. Jävla vad din stjärna skadar. Det var roligt att höra på bladen, man. Shit, vad dåliga vi är. Ja, du är. Lale. Jag hör dig. Men det är lite dinare där. Fan vilken mörk röst jag har. Ja. Ja men det låter alltid annorlunda när man, när det är. Ja precis. Eller liksom när man inte själv hör sig själv prata. Vadå, vem och va? Men vad jävlar vad jag snackar mycket. Är jag så dum i huvudet verkligen? Va?
Jag laggar ju hela tiden ju. Jag kommer kunna spela musik åt dig i streamen. Jag ändrar till stereo mix och så spelar jag musik på Spotify, så kommer ni höra min musik i Skype och då kommer den höras på streamen sen. Ja, men då kommer vi få höra. Japp. Ja, då som firar varje. Nej, då kommer jag. Får jag se hur jag firar. Vad gör jag där ute i skogen, Lala? Nej, jag vill inte se mig själv spela. Nu dör Lala. Nej, jag vill inte se mig. Nu äger jag Lala. Nu dör Lala. Kolla, nu skulle du få se. Jag vände mig om här när jag skulle överleva, tänkte. Kolla, nu skulle du få se. Jag trodde att jag var död. Vad snackar jag om egentligen? Ställer du dig och dansar? Nu tappar jag ner och kollar. Nu får ni lägga stavorna. Och nu får man ju se mig äga folk i skogen sen snart, va? När blir det? När får man se det? När jag äger i skogen, 3 pers. Eller spelar inte in det? Jag har ett nytt familjiga avsnitt. Fan vad kul. Vad tror inte jag på vad då? Varför tror jag inte på vad då? Lale, du blir jävligt ägd. Han typ frihittar mig. Ja, oh, jävla glögg. Oh, glögg, det har ju jag ska gå och göra lite. BRB eller AFK. Och kolla, nu blir jag ägt upp, kolla. Men varför kollar du inte? Det är jävla nog. Jag vill ju se hur ägd jag var. Är det Lisin som hoppar in och dör nu eller? Jag vet inte om det är du som pratar nu eller pratar du i streamen. Blåde. Ja. Jag snackar nu. Hör du vad jag sa? Trodde du att det var på streamen jag sa? Kolla vad jag är, jag blir så. Vadå, låter jag precis lika? Ja. Ljugan. Vad gör han? Vad gör han? Varför säger jag så, Lale? Vad gör han? Vad snackar jag om? It's all to one destination. Tjock. Varför säger du inte det sånt? Han tycker att det är kul. Är det känt som en enkel att farma? Det är jag som suger. Jo. För han aggrar för mig. Vad vill han mig? Ja, Lale, vad vill han mig? Och... Alltså, jag fattar fortfarande inte ifall det är streamen så säger något eller ifall det är du som pratar med mig. Det var jag som snackar. Shit, vad dåligt du spelar. Vadå, du kan ju inte se vad jag spelar.
Nej, men vi är bort. Ja, det ser jag då. Och kolla i skogen nu! Kolla i skogen! Vill ni se in där? Kolla, nu kommer jag in och få ordna dem. Kolla! Men varför kollar ni inte? Jag får inte se fighten. Fast, jag måste se fighten. Kom igen nu då. Där, kolla, bladet. Blademannen. Kolla, ser du? Nej, men varför visar han? Oj då. Bladet, det kommer. Oj då. Guggjagen där. Oj, jag har bonat riktigt där. Jävlar vad jag skrek, Lale. Fy fan. Pratar du med mig nu eller pratar streamen? Jag pratar med dig. Ja. Jävlar vad jag skrek. Men hur kan du inte höra riktiga? Det är jävla nog. Nog, Lale. Du... Lale, du failar. Just the next. Hör du det? Jag ser UD i det. Åh, oh, vad roligt! UD, trust your instincts, summoner. Tror jag. Ofta de är hemma. Tror jag! Lala, är det streamen som snackar nu? Jag vet inte. Det är därför jag inte svarar. Jag snackar nu samtidigt. Åh. Oh. Är du streamen? Lala. Nu blir den ägd igen. Du stannar kvar. Ja, men vad fan ska jag göra? Han underkastar sin stund på mig och sen sonar sin stund. Var det streamen som sa det där eller var det du? Lala, var det du som sa att det var sonar som kastar och... Nej, ja, du var det.